dans är ju att repetera. Man repeterar och repeterar och repeterar. Det är vad man gör som dansare. Det ska sätta sig i kroppen. Man gör det tekniskt om och om igen. All partneringarbete måste kännas och hitta sitt timing. För att få det se så här lätt och härligt och få det se väldigt musikaliskt ut så måste man ju analysera och göra om och igen. Och att alla ska göra det likadant. Så det är ju väldigt tjatigt och väldigt nyttigt om man ändrar och går tillbaka. Så det är svettigt. Jag tittade på en repetition med New York, New York, den här öppningslåten. Och den energin som fanns i replokalen. Utan kostym, utan ljus. Och bara den, så fick jag så här gåshud och så fick jag lite så här Singing in the Rain-vibbar när vi höll på att repa Good Morning till exempel. När Jenny började liksom steppa i Singing in the Rain. Men den vibben, och det är ju någonting med det här. Alltså, de här gamla klassikerna, de är ju helt, alltså de är så snyggt skrivna. Vad är det för musikal? Det är en feelgood, det är det ju. Massa med dans, stor musik, pampiga låtar. Och så där romantiskt som man vill drömma sig bort ett tag. Jag och Kalle som kommer spela mot varandra, Claire och Ossie. Vi har börjat med den scenen där vi möter varandra första gången. Vad som är häftigt med den här, som skiljer sig lite från de gamla klassiska musikalerna, det är ju att tjejerna är de som får vara lite knasiga och knäppa. Förr i tiden, på den tiden, brukade det vara att tjejerna var kuttesmycken och skulle liksom stötta den manliga karaktären, men här är det faktiskt nästan tvärtom. Så den är modern på det sättet, faktiskt. Men ja, roliga kvinnokaraktärer. Stämningen är, tycker jag, fantastisk så här långt. Jag har ju mestadels bara jobbat med Kalle och Renny än så länge. I och med att vi har ganska mycket ihop så. Men det har varit så kul. Alla känns jättetaggade på det här projektet. Så det känns verkligen roligt. Och det är jag med. Och när Kalle och Renny och Hanna och Roina gjorde Singing in the Rain. Så gick jag fortfarande i skolan. Så att för mig är det här en fantastisk möjlighet att få jobba med dem i sån här liksom hommage till den. Den är. Man märker att det är ett gott gäng redan. Det är väldigt svårt att fokusera. För vi har lite för kul med något. Så det är bra rent kreativt, men så måste man ibland bara. Men Roine sköter jobbet riktigt bra. Det är inte bra. Nästa text. Ja. Vad vi har gjort nu är jobbat framförallt börjat med den här fantastiska musiken av Leonard Bernstein, så har vi jobbat med alla solisterna i On the Town, komma in i den här On the Town-känslan. Det här skrev Leonard Bernstein innan West Side. Det märks också, det finns en del flavor i det, men framförallt gäller det ju att ta sig in i den här fantastiska musiken som är skriven för dans framförallt. Så vi har jobbat med soloinsatserna. Det är långa, långa dansnummer. Det är nästan 60 minuters dans i den här, vilket är rätt ovanligt för musikaler idag. Att det är så mycket tid för dansarna. Jag kommer ha ett stort danssolo. Riktigt klassiskt och ballettigt och jazzigt och stor bredd, så det är en utmaning för mig rent dansmässigt. Lyxen att få göra en sån här musikal med en hel orkester är ju, det är verkligen det som kommer bli så otroligt häftigt. Att få med sig hela det, den ljudbilden. Det är inte så ofta, man är inte så bortskämd med det. Med en sån här musikal så hoppas man se att publiken sjunger och dansar från det att ridån går ner, ut genom salongen och hela vägen hem. Jag tror att det är en riktig vitamin